Allihopa, det är jag här. Nu ska... Vet ni vad min katt Safi är? Ni som inte vet det så ska jag visa här. Hon brukar ligga här. Här brukar hon ligga. Hej Safi. Hej. Här ligger hon på min stol här. Köksstol. Hej Safi. Hej gumman, hej. Här brukar hon ligga. Vill du ligga kvar? Ja. Vad tycker ni? Det här är hennes favoritplats. Visst är det. Så hon är trött också. Vill du ligga kvar? Så ser det ut. Hoppas ni gillar videon och att ni gillar min katt också. Hejdå!